Jag kan fälla upp rockkragen bara. Kan fälla upp rockkragen. Ja. Har du tänkt tvätta den eller inte? Nej, det ska jag inte. Nej, då ska jag göra det. Du ska inte komma med det. Vad är det? Vad fan har vi inte gjort? Vilka rubriker i tidningar. Snubben Karlsson är hjälptvättad av såren. Chocken! Jag kommer aldrig att överleva den här chocken. Det är så lustigt. Jag kommer att dö. Jag kommer att få lunginflammation. Fyrcylindrig. Om du fryser kan du gå in och värma dig vid ljusstaken. Ja. Åh, vad mörkt det blir. Jag måste titta i spegeln. Hur du har vanställt mig.